Hur packar man när man inte vet hur länge man ska vara borta? Alltså det är det svåraste projektet och uppgiften jag haft i hela mitt liv. Jag klädde där, ligger en resväska där, jag har en resväska bakom soffan, här ligger Ginos grejer, massa produkter där. Det var länge sedan man gjorde det här, hörni. Jag har tappat det. Och lilla Gino blir alltid så ledsen när man tar fram resväskan. För då fattar han att man ska åka iväg och lämna honom. Men det du inte vet, älskling, är att du ska få följa med den här gången. Ser ni? Han är så ledsen och ligger så här hela dagen. Du ska få följa med. Och du ska få bada i poolen. Och du ska få vara i solen, älskling. Ja. Jag är lite nervös, om jag ska vara helt ärlig. Jag har aldrig tagit med Gino på det här sättet. Flyget går 06 imorgon bitti. Och vi behöver nog röra oss hemifrån vid 3:30 i natt, tror jag. Och klockan är nu kanske 19 på kvällen. Så jag måste sätta igång och packa och jag ska duscha. Jag ska verkligen försöka kissa Gino så mycket jag bara kan och aktivera honom så att han blir jättetrött innan vi ska åka. För han måste ju hålla sig ganska länge, för så fort vi kommer in på Arlanda så får inte han kissa och vara ute fram tills vi har landat. Och det är typ 7-8 timmar. Men jag tror han klarar det. Han kommer nog bara ligga och sova i sin väska. Jag ska visa er sen. Han är så duktig i den. Men nu ska jag packa. Alldeles för mycket kläder. Men jag tänker så här, för att mycket kläder har ju packat som jag ska använda, men mycket av det är också samarbeten som jag bara måste ha med mig som jag ska fota. Och därför känns det som att jag har så mycket. Och den andra stänger jag sen, för jag måste in med kameror och massa annat. Nu ska ni få se hur duktig Gino är med att gå in i den här väskan. Och du får ju ha tålamod, vänta. Jag ska berätta en story. Han hatar de här väskorna, så vi får träna senaste veckorna på att han ska gå in och känna sig lugn. För när vi var små så fick vi en sån här väska av våra föräldrar. Då la min lillebror la den upp så här. Och så stoppade han Gino med huvudet före, och sen dess har Gino inte velat gå nära en väska någonsin. Så vi har verkligen fått träna, men ni ser ju att han kan gå in själv. Bra. Men vi vill ju ha huvudet ditåt, så du får gå in här. In här. Bra. In med rumpan. Och så vänder vi oss om. Kom igen. Bra. Sitt. Sitt. Stanna. Ligg. Bra. Ser ni? Du är så duktig, Gino. Varsågod. Bra. Så stänger vi här. Och då ser vi till att han fortfarande ligger kvar. Bra. Du är jätteduktig. Och sen ska jag då stänga här uppe. Ja, det går bra. Det går bra. Ligger du där? Bra, Gino. Sen att han har lagt ner huvudet och är avkopplad. Så nu, det här är ju det som är läskigt. Att jag ska bära på honom så här. Knäpper vi. Så, ligger du där i? Bra. Så. Nu är vi på flygplatsen. Bra, Gino. Snart är vi i Spanien. Han ligger ner. Kolla, hur duktig. Bra. Han är fan tung. Och så ser vi till så att han ligger kvar. Bra, han är lugn. Stanna där. Stanna. Bra jobbat! Du är jätteduktig! Follow cam.
kan du ta den. Jättetung. Den här väger inte 23. Tack. Ginos väska. Glöm för fan inte hunden. Glöm inte hund fan. Kommer sakna dig. Vi ses snart. Eller? Snart. Ganska snart. Nu åker vi. Hejdå. Tjena gumman. Skafferiet ska fyllas på. Yes. Oj, alltså mackan är jättefryst. Jag tog glutenfritt bröd. Hej Gino, det här är ett meddelande till dig från din mamma. Välkommen till ditt nya hem, så kallat Spanien. Här kan du kissa i alla hörn du vill. Njut, puss och kram. Vi har kommit till vårt hus, vi har kommit till vårt hus. Alltså resan hit gick så bra, Gino var så duktig. Han var mycket lugnare än vad jag trodde och skötte sig exemplariskt. Skällde inte, gjorde inte några ljud ifrån sig. Sover mestadels av resan. Du var så duktig! Det här är första gången vi reser utomlands tillsammans. Mamma är så stolt! Yay! Nu kommer de. Nej, det var fel bil. Jo, nu hörde jag något. Nu kommer de. Nej. Är det nu? Är de här nu? Jajamensan! Hello Swedish people! Hello. Tjena! Fuckers! Gick resan bra? Ja, vi har varit fel 4 gånger. Gino. Hälsa på han då! Hej gumma! Åh, det är en host. Tjena baby! Nej. Jag förstår att ni är väldigt förvirrade. Jag ska förtydliga den här bilden för er. Michaela mår... Och det är helt okej. Alla har vi dåliga dagar. Hon är så arg! Nej, jag kan inte göra det. Jag vill bara berätta att det var hon mådde skit för 2 minuter sedan. Ska jag ringa någon? Kom igen! Vad är det här? Vi har inte ens hoppat igen själva. Alltså. Va? Alltså jag har typ varit i det här huset i 5 minuter. Jag har redan tagit sönder någonting. Nej men på riktigt, den satt inte ens i. Alltså den bara flög av. Det är 3 skruvar, tro mig, den var inte iskruvad i dörren. Eller så har jag bara för stora biceps. Alltså. Ja, jag råkade ta sönder en sak. Kolla. Gino, ska vi simma? Kom! Nej! Kom hit, Clara! Gino, kom hit! Oh.
Wow. Vi simmade ju jättemycket förr hemma, men sen så slutade vi med det. Jag vet inte riktigt vad som hände. Det bara rann ut i sanden. Visst var han duktig? Och nu så tänkte jag att vi skulle simma lite varje dag så han får träna igen. Oj, oj, oj. Jag minns ju den tid du gav mig lifebilla, jo. Nu vill jag kunna ge tillbaka allt jag inte kunde ge förut. Det finns ingen annan där som kan stå här by my side, oh why. Sättet du rör på det får mig att dö för dig, baby. För de här Yardis, Yardis, de vill ju bara dra ner oss. Men du är fet och vanlig. Ska vi ha en chicken wrap? Ska vi ha en pork wrap? Ska vi ha mixed chicken and pork? Ska vi ha pita vegetarian? Ska vi ha grilled vegetables? Jag kommer ta en chicken pita wrapped. Chicken pita wrapped chicken gyros with tomatoes, onion and Andy sauce. Eres bonita, el olor de tu cabello son cosas que me excitan. Kolla hörni, här är garderoben som jag ska fylla. Det är ganska mycket plats. Men jag har ganska mycket kläder med mig faktiskt. Ja, så allt det där ska in här. Det som finns i väskorna, det är alltså allt från tjocktröjor, bikinis, set, skor, jeans, kjolar, klänningar. Och hälften av det här är samarbeten som jag började ta med hit för att kunna jobba härifrån. Så allt är liksom inte bara kläder som jag ska använda. Det har varit alldeles för mycket. Så vi tar en väska i taget. Nu kör vi! Gino, alltså du behöver inte bli orolig. Han blir så orolig när man tar fram resväskan. Då tror han att man ska lämna honom. Vi ska inte åka. Vi är här tillsammans. Sådär. Ses vi inte på ett tag? Ordning och reda hörni. Här har vi skor. Alltså kolla på de här. Hur snygga är inte de? Jag har inte använt dem än, de är splitternya. Jag har inte ens tagit ut den här. Kolla de här då. Splitternya. Mm. Kolla de här då. Kolla de här då. Splitternya. Så här har jag valt att ha lite väskor och långa kläder. Så som jumpsuits och sådär. Här har jag skjortor. Men gud, alltså långärmade, kortärmade, färgordning. Här har jag lite så här sportshorts, keps och lite såna sköna loungebyxor. Underkläder. Bikinis. Och här under har vi. Jag vet inte varför vi har med dem. Jag vet inte vem som har packat med dem. Men jävligt klokt. På andra sidan så har jag valt att hänga upp lite byxor. Kavajbyxor, sköna byxor. Shorts, kjolar. Här har jag också mjukisbyxor och jeans. Kortärmat. Toppar. Här har jag hängt upp alla mina tjocktröjor. Det blir faktiskt lite kallt här på kvällarna, så det är väldigt skönt att ha. Här har jag lite jackor och här har jag inför nästa samarbete, så jag vill inte hänga upp det. Det är bra att dra, så vet jag vart jag har det. Här har vi alla träningskläder. Vi har träningstights. Alltså jag tog inte med så många faktiskt. 1, 2, 3, 4, 6 par. Det är ändå bra jobbat. Träningshorts, 1, 2, 5 par. Lite linnen, toppar, en långärmad. Det gjorde jag bra. Bra Joel. Alltså jag kan inte fatta att jag är här. Det här är så sjukt. Alltså det här huset är helt magiskt. Och jag kan inte ta in. Har vi någon som vill komma upp? Kom då, jag ska hjälpa dig. Snyggt. Jag kan liksom inte förstå att det är här vi ska bo. Tills att du och jag älskling hittar vårt drömhem. Alltså jag, det roliga är att jag har aldrig varit här i Marbella, men ändå har jag bestämt mig för att leta lägenhet här. Och förhoppningsvis flytta hit. Det känns bara i min mage att det kommer ske och det kommer vara här jag bor.
Jag fattar att ni har en hel del frågor. Jag har fått så mycket frågor gällande detta av er på Instagram. Och jag tänker att jag gör en Q&A som kommer släppas på söndag. Jag ska bara kolla datum. Jag kommer alltså att göra en Q&A på söndag där jag kommer svara på alla era frågor. Det är så kul att ni är nyfikna och ni har varit så himla peppande. Jag var så nervös när jag skulle åka hit med Gina. Alltså fy fan, det var tufft. Men det gick så mycket bättre än vad jag ens kunde önska mig. Du var så duktig, älskling. Du var så duktig. Jag är så glad att du är här. Det här är Ginos allra första utlandsresa. Och förhoppningsvis kan vi stanna här någon dag. Forever, just you and me, baby. Det kommer också att komma en house tour nu på torsdag. Jag ska visa er det här fantastiska slottet. Ja, det är ett slott. Alltså det är så fint. Och jag är så tacksam att jag får bo här. Men jag kan väl visa en liten sneak peek på mitt rum i alla fall. Mitt rum är the master bedroom. Och det är över hela övervåningen. Så att ni kan få se lite snabbt. Här har jag en garderob. Badrummet är där inne. Du får se house touren. Här är mitt sovrum. Jag ska inte visa ditåt för det får ni se i house touren. En fråga som jag tänkte att jag kan svara på här, som jättemånga av er undrar, det är liksom hur det kommer sig att jag valde att komma hit på obestämd tid och varför jag väljer att leta boende här. Alltså det är nämligen så här är det. Hemma i Sverige så fokuserar vi jättemycket på att få bra content, kunna filma mycket intressanta olika saker, och det ska vara liksom samarbeten och foton, och man vill ha möjligheten att det ska bli så bra som möjligt. Jag hamnar i en svacka där jag bara känner att jag har ingen motivation. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra i livet, men mer med min boendesituation så här, vill jag bo i Sverige för alltid? Vill jag ha ett liksom hem någon annanstans? Vill jag kunna skifta mellan Sverige och ett till land? Jag kände mig omotiverad som jag nämnde innan. Men inspiration för YouTube, alltså den var i en papperskorg. Alltså den var helt borta. Under hela februari och typ halva mars så jag har inte lagt upp någonting på YouTube. Och det var lite det som gjorde att jag funderade på att flytta hit på obestämd tid. För att få upp gnistan till YouTube igen. Ha någonting att filma. Kunna vara kreativ. Jag mår som bäst när jag är kreativ. Och då fick jag tanken att flytta till Spanien. Till Marbella. Jag har jättemånga vänner som är här. Jag skulle aldrig känna mig ensam. Jag har många vänner här som gör precis samma sak som jag. Vi jobbar i samma bransch. Och jag kände bara att jag ville känna mig motiverad igen. Och det var därför jag valde att åka hit. Och där har vi Jean också med mig. För att jag vet inte när jag ska tillbaka hem. Och i samma veva så ska jag gå på lägenhets- och villavisningar den här veckan. Ni kommer också få se allting på YouTube. Alltså, åh herregud. Det pirrar i magen. Det pirrar verkligen i magen. Jag mår så bra. Där gjorde vi bra, Gino. Som ni har sett så har jag ju mitt fantastiska team. Alltså, nu vill han upp här igen. Gino, kom. Jo, jag har ju med mig mitt fantastiska team. Och jag hade ju inte klarat mig här utan dem. Så de har kommit ner hit för att vi ska få jobbet gjort. Mikaela är här för att hjälpa mig med alla projekt. Hon ska leda allting, ha kontakt med alla våra samarbetspartners och se till att allt content kommer upp i tid. Melej är min inredningsarkitekt här, och det är så kul för att hon hjälpte mig med att inreda nya lägenheten, att designa den hemma i Sverige då. Välja ut färger och ni vet allt. Så det vore ju jättekonstigt att inte ha med henne här. För att hon skulle hjälpa mig att hitta mitt nya hem. Det känns som en sån trygghet att få henne här. Och att hon kan hjälpa mig med de beslut som inte jag kan ta själv. Och sen så har vi fantastiska Joel på plats också. Vi kan ju inte missa Joel. Utan Joel hade vi inte fått upp något content. Han är här för att hjälpa mig att filma. Och skapa all magi bakom kameran. Och han kommer även att redigera på plats. Och se till att ni har massor att titta på. Nu har ni fått vara med på första dagen här i mitt nya hem. What the fuck? Jag kan fortfarande inte fatta att jag är här. Gud, men det är så skönt. Vi har fått upp alla kläder. Vi har liksom hunnit landa lite grann. Och tack för att ni har följt med hela dagen. Vi ses på torsdag. Hej då!